Och nu så har vi en telefonör med oss. Hej! Hej! Hejsan, vad heter du? Per Eriksson. Tjena Per, var ringer du ifrån? Kumla. Kumla. Är du ute eller sitter du inne? Inne, jag sitter inne. Ställ 27. Tänk, du kanske inte skojar nu? Nej, okej då. Den har jag hört. Jag har hört den några gånger. Ja, jag förstår det. Jag ville vara unik, men det gick inte där. Du, Per. Ja. Vi har ettan kvar och sexan kvar. Och jag vet, för jag har räknat ut lite här, att det är roliga grejer båda två. Vilken siffra vill du ha? Jag provar med ettan, får vi se. Vi tar ettan. Ja. Och då har vi, jajamän, färgfemman. Den har du sett många gånger på tv i bingolotto. Och tänk, nu är du framme. Ja, du vet ju vad det här går ut på, Per, så vi är lika bra att börja direkt. Vilken siffra vill du ha? Jag vet inte riktigt vilka siffror det är. Förlåt, ser, TV:n här. Ser du någonting nu? Nu ser jag, ja. Ja, vad bra. Vi provar med nummer 6. Vi tar nummer 6 och den har vi här. Och då, jag orkar inte hålla på det. Gillar du köksgrejer och sånt? Ja, det går väl an. Ja. Skitsamma, du kan köra vad du vill i den här bilen nämligen. Det här är en Volkswagen T-Cross. Nej. Där fick jag dig, eller hur? Ja. Oh. Där blir du överraskad. Ja. Och det fina är att du får fortsätta här också. Ja. Jag kör 11. 11. Då ska vi kolla på den. Och där har vi inredning för 25 000. Ja. Jajamän. Vilken katapultstart du har gjort. Vad vill du ha nu för nummer? Ja, vi kan ju fortsätta rakt ner där. Rakt ner, och det är? Nu ser jag inte tvn igen. Nej, okej, förlåt. Ja, 16. Ja, det är bra. Jag vill bara veta. Det är väl viktigt för mig så att jag fäller. Ja, det var inga problem. Då får du mat för 20 000 också. Ja, det är ju lysande. Ja, det är verkligen lysande. Vad vill du ha nu då? Nummer 3 vill vi ha också. Nummer 3, vi ändrar oss och går upp hit och då ska vi kolla. Inte vi taktik. Ja, det är ingen fara. Du, har du sett den här innan eller? 10 000 resa också. Okej. Nu har vi bara en färg kvar som vi ska hitta. Vilken tar du då? Kör 7. Vad sa du? 7. Då tittar vi på den. Och då får du... Oj, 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 vad spännande det här har varit. 1 miljon där var det du. Men det är ju samma färg här. Så vi får slänga tillbaka den. Men du, det här var inte dåligt. En Volkswagen T-Cross för 254 500, 25 000 inredning, 20 000 mat och 10 000 kronor i resa. Vad säger du om det, Per? Ja, det är ju kanon. Jag är supernöjd. Ja, det är det. Ha det gott, Per. Ja, tack så mycket. Så hej.